Tjena samman, mina namn är Stråmen och idag så kommer jag med en speciell video. Idag tänkte jag modda mitt grafikkort GTX 1080 lite. Helt enkelt det jag ska göra är att jag ändrar loggans färg från grön till vit. Om ni vill en annan färg så kommer jag också förklara det. Så vad ni kommer behöva är ett iFixit kit. Jag rekommenderar i alla fall att ni behöver ett iFixit kit. Det kostar ungefär 300 kronor har jag för mig. Jag tror ni kan köpa ett billigare kit än vad jag körde. Jag länkar det i beskrivningen. Sen behöver ni också en typ av sandpapper. Spelar inte riktigt roll vilken sandpapper du tar. Bara något sandpapper. Och sen om du vill färga någon annan färg än vit så behöver du lite sprayfärg. Och du måste kolla först om din färg klarar hög värme. För grafikkortet blir såklart väldigt varmt när du är inne i datorn. Så du måste kolla om du klarar hög värme. Så det jag gjorde var att jag gick till Biltema. Gick till där de sålde sprayfärg och tog någonting som skulle vara för motorer. Så helt enkelt det jag gjorde. Så det är också det jag behöver. Utan det så behöver vi inget mer. Så vi börjar nog direkt. Det första jag gjorde med jag skulle modda mitt grafikkort var att jag kollade runt på det. Kollade vad alla skruvar var. Och sen så började jag med att skruva bort alla fyra skruvar på den svarta delen. Men jag var klar med det så gick jag bredvid och skruvade bort de andra fyra skruvarna som var på den silvriga delen. Och efter det så kollade jag till sidorna. På båda sidorna så finns två skruvar på den silvriga delarna. Så jag skruvade bort de två. Och det var ungefär det jag gjorde nu. Så efter det så tog jag bort den silvriga delen försiktigt. Du måste vara ganska försiktig med just detta. För om du gör det för hastigt så kan du faktiskt skada grafikkortet. Så var väldigt försiktig här. Och så tar du bort den silvriga delen långsamt. Och när du väl kommit in där så kommer du hitta fyra små skruvar som du måste också skruva bort. Så efter ut det då kommer den svarta delen lossna. Och i den svarta delen så har du också loggan. Så vad jag gjorde nu var att jag tog en vass sak och då tog jag min skruvmejsel. Och tog ut loggan ur den svarta delen. Och nu kommer det lilla pilliga. Helt enkelt vad du måste göra är att du måste hitta två saker som är hyfsat passa eller smala och försöka pilla ut loggan från grafikkortet. Det är ganska enkelt. Du helt enkelt tar dina två pinnar vad du har och försöker lyfta upp den. Helt enkelt med det så är det väldigt simpelt. Du tar då ditt sandpapper, lägger på ett bord. Eller lägger loggan på ett bord, tar ett sandpapper och försöker sandra bort all den gröna färgen från grafikkortet. Och efter det så är det ungefär klart faktiskt. Om du vill göra en annan färg så tar du lite kartong eller någonting som du kan spraya din färg med. Som du säger, du har rött så sprayar du kartongen med rött. Och sen så doppar du loggan i den så tills den blir röd. Det är så man kan göra för att få en annan färg. Om ni vill ha vitt, men jag tycker vitt passar de flesta bilder sen. Så jag tänker, du kommer inte kunna få perfekt. Du kommer inte kunna ta bort all grön från det. Men om du ser att det börjar bli vitt på loggan så sluta. För då har du gått igenom plasten och då kommer det se dåligt ut. Du kommer absolut få lite av vitt, men det gör ingenting om du får lite. Om du gör för mycket så kommer det faktiskt bli skadat. Så var lite försiktig där bara. Som du ser nu här, det här var mitt resultat. Som ni ser själva, inte det bästa, men det kommer verkligen inte förstöras. Så det kommer inte verkligen göra någonting. Det kommer bara se lite skumt ut med det av. Men när jag är på så kommer det se ut så här. Och jag blev väldigt nöjd med mitt resultat för allt. Och jag ber om ursäkt på grund av att det var en liten konstig video, inte värst väl planerad. Men jag vill bara att ni ska få ungefär idén på hur man gör detta. Och jag vill bara visa när jag gjorde detta. För jag tyckte det var väldigt kul video att göra och göra själva. Så detta skulle inte vara någon speciell välgjord guide. Jag vill bara ge en liten uppfattning vad jag gjorde för att fixa det här grafikkortet till vitt. För när jag blödde lite bilder på det på Instagram och allting som är. Fick jag några frågor hur. Och när jag gjorde det på Facebook och allting. Efter det så ska man helt enkelt bara gör allt jag sa innan baklänges. Sätt in loggan i grafikkortet. Sen skruva tillbaka alla skruvar. Ni fattar nog grejen. Så när vi är klara med det, då är ni klara. Koppla in det i datorn. Allt är klart, borde funka. Som sagt, var väldigt försiktig när jag gör detta moddet. Och om ni har lyckats så har ni vitt grafikkort nu. Så tack för helt enkelt tack för att ni kollade den här lilla videon. Jag vet inte om det var riktigt väl förklarat, men jag hoppas att ni uppfatta grejen i alla fall. Så helt enkelt, tack för att ni kollade videon. Hej då.